tänkt köra en liten videoblogg, eller man ska säga, om säkerhet i stallet. För vi tänkte att det är ett brett ämne och det går alltid att prata om det och det är alltid relevant. Och det är ingen jävla podcast det här. Nej, och för det finns det ju redan 5 miljontals av och jag har faktiskt aldrig ens lyssnat på en, så jag förstår inte grejen. Nej, så this is not a podcast, this is a videoblogg. Yes. Ja, okej. Okay. Men vi börjar lite då. Vi har ju faktiskt varit så himla seriösa och gjort ett manus till det här. Som manus. Ett manus som är på datan där, så vi vet vad vi ska säga. Så nu börjar vi med den första punkten. Hjälmanvändning. Det går aldrig att tala för mycket om, eller vad säger du, Anna? Nej. Vi själva är väldigt flitiga hjälmanvändare då vi tycker att, ja, det är ju självklart för oss att använda hjälm. Det är bara fåtal gånger som vid typ fotshoot som vi inte använt hjälm. Mm. Och, eller du. Ja, okej. Okay. Jag. Men, och det är väl såklart dumt det också. Men det går att räkna på 2 händer de gånger det har skett. Så att, annars så använder vi alltid hjälm. Ja, och alltså man kan ju fatta typ såhär att folk tycker det är bekvämt att rida utan hjälm. Speciellt om man rider typ många hästar om dagen och sådär. Men det är en jäkligt billig livsförsäkring. Och det känns jävla onödigt om man skulle ramla av och slå i huvudet, för det går liksom inte att reparera. Så. Skit om ett ben går av eller något liksom, det går ändå att reparera. Precis, så det är kort och gott, det är rätt korkat att rida utan hjälm. Ja. När man kan göra det. Jävla dumhuvud som gör det alltså. För fan, vad fan tänker du med? Röven eller? Nej, men man får göra som man vill helt enkelt. Ja, det kan vi inte styra över, men vi tycker bara att ni är jävligt korkade. Ja. Nej, och sen det här med att många säger att de rider utan hjälp på sina hästar för att deras hästar är så snälla. Ja, alltså det är klart, vi har ju också, vi känner ju våra hästar väldigt väl. Mm. Och typ tag om man bara ska rida dressyr i ridhus på dem, alltså man är ju typ 100% säker på att man inte skulle ramla av. Ja. Och att man egentligen skulle kunna rida utan hjälp. Men det känns ändå jävligt onödigt, för även om de är snälla så kan de fortfarande gå omkull eller de kan bli rädda för någonting och kasta sig. Ja, kasta sig. Så olyckan kan alltid vara framme oavsett hur snäll hästen är. Ja. Learn this lesson. Ja, det behöver faktiskt inte bara bero på att de bråkar eller bara flyr, utan de kan ju faktiskt vara klantig och snubbla och gå omkull. Mm, precis. Det händer. Jag har gått omkull med en häst, eller med hästar, 6 gånger. Och jag 0. Så ja, det kan hända även på de snällaste hästarna. Ja. Mm. Och sen så kan vi berätta en rolig händelse också. Ibland så, ja, med Bosse. Ja, ja. Ja. Ibland så tänker man kanske inte lika långt alltid, även om vi ändå är hyfsat säkerhetsmedvetna, tycker jag, så kanske man inte alltid riktigt tänker, för att vi hade en väldigt, eller ja, vi har ju snälla hästar, men den som vi hade innan var extremt snäll, Bosse. Så var vi i hans box och så tänkte vi att vi skulle ta en lite rolig bild, såklart att vi gör det också, ja. Roliga bilder. Mm-hmm. Så satt jag mig under hans mage mellan hans framben och hade satt så här. Och han gjorde ju ingenting. Men sen så när Emma skulle ta kort med sin mobilkamera så lät den. Och när Emma tryckte av bilden så lät ju mobilen, och då blev Bosse livrädd. Eller livrädd, men ja, han blev rädd i alla fall. Så att han gick åt sidan så här. Och då hamnade jag ju typ under hans mage. Ja, alltså han låg sig nästan. Ja. Fast som tur var så hände det inget. Nej, jag hade ju kunnat gått illa. Jag fick liksom inte ens en skråma eller ett blåmärke. Och då får jag blåmärke väldigt lätt. Ja. Så att det gick väldigt bra, men det hade ju lika väl kunnat gå jäkligt illa. Mm. Eftersom jag inte hade någon hjälm på mig heller. Ja. Vem har det i boxen? Ja, ja, alltså, okej. Okay. Men nu ska vi väl gå in lite på typ nästa punkt. Eller vi vevar längre lite i varann, men ändå. Och det är ju så här att jag tror att många som har riktigt snälla hästar i hanteringen och som verkligen litar på dem tycker att det är lite fräckt att kunna liksom göra vad som helst med dem. Man ska säga typ gå under magen som Anna gjorde på Bosse och ta kort, eller jag vet inte, ligga på hästens rygg i boxen och allt vad man... Ja, ursäkta oss, men jag hade råkat glömma att radera lite andra scener på kameran, så det blev lite fullt i kortet. Ja, men i alla fall, vi pratade om det här med att folk som har snälla hästar gärna vill latcha lite och nej, men liksom att de gör häftiga saker med hästarna trots att det kanske inte alltid är så jättesmart. Mm, i hanteringen. Typ att man tycker det är fräckt att krypa under magen på hästen och sitta mellan frambenen och göra kullerbyttor på ryggen när hästen är lös och av allt vad det nu kan vara.
som kan bli väldigt farligt om hästen skulle få för sig någonting. Ja, vi skulle ju kunna göra det på våra hästar. Eller i alla fall Taga, han är väldigt snäll. Mm. Men det är inget som vi skulle få för oss. Nej. Så att vi inte är några säkerhetsgurus. Nej, för även om han är skitsnäll och inte bryr sig någonting, om man skulle stå på hans rygg eller göra vad fan som helst liksom, så har vi nog, vi tänker ett steg längre typ. Mm. Men det är sånt som vi brukar göra, tror jag. Mm. Typ som när vi rider ut och men om någon här skrånglar kanske, Tage. Och då brukar jag alltid spöa på honom. Och om han krånglar så kan det vara bra att tillrättavisa honom lite grann. Inte bara, men lite grann. Och Boppen är ju lite spörad, så att då brukar jag alltid tänka att nej, det är bättre att inte använda spöet och helt enkelt lösa problemet på ett annat vis. Mm. Vi är liksom inga säkerhetsgurus, men vi tänker oftast ett steg längre. Och vi har nog ganska bra konsekvent tänk, tror jag. Sen så, om man är riktig säkerhetsguru så kanske man typ har på sig hjälm i all hantering. Och vi till exempel går ju omkring i foppa tofflor i stallet ibland och leder. Vilket inte alltid är jättesmart, för dels så blir skorna fruktansvärt jävla smutsiga när man mockar. Mm. Och sen så halkade Tage i stallgången igång, så trampar vi på lilltån. Ja, så det är ju också ett exempel på att vi inte alltid är några säkerhetsgurus. Men det känns som att en sån liten grej, om man blir trampad på tån så kanske man bryter tån, men om man rider utan hjälm så kanske man dör. Det är ju lite värre. Ja, det är lite värre kan man säga. Mm. Så jag tror att om man bara har ett bra grundtänk med det hela och tänker ett steg längre, så behöver man inte vara någon säkerhetsguru för att liksom klara sig bra. Nej, precis, och vara trygg i stallet. Mm. För det är ändå liksom, även om våra djur anses som väldigt snälla, så är de ändå flyktdjur och de väger några hundra kilo mer än vad vi gör. Mm. Och det är ganska mycket. Kort och gott, använd hjälm och ha ett sunt förnuft. Ja. Så kommer ni lite att ha Ja, det var väl det vi skulle säga med vår lilla flummiga videoblogg helt enkelt. Kan den bli seriös någon gång? Nej, det går inte faktiskt. Och bara för att det är med en kossa så kommer den en tredje gång. Men det här kanske kommer fler gånger om att vi diskuterar lite olika ämnen och sånt. För det är ju lite roligt. Mm. Kanske kan vara kul för er att höra våra åsikter. Ja. Så här, det blir lite mer levande då. Mm. Än bara massa text. Exakt. Jag tror det med. Mm. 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 Men vi hörs, hörrni. Mm. Bye, bye, bye.